Kan jag få yran mig med axeln då, Ka? Ja, det här är roligt. Ja. Lätt tung snö. På en mjuk spade. Det är riktiga muskler. Ja. Ja, ni är duktiga. Heja, kämpa på. Vet ni vad ni ska göra? Ni ska göra en sån här backe här. Så att ni hela tiden kan dra spaden över backen och tippa. Då behöver ni inte lyfta spaden. Just det. Då puttar man den framför sig och så gör man en backe över här och så tippar man. Då behöver man bara putta den framför sig. Precis sådär. Och putta, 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 putta. Nej, vi har ju tänkt iväg så det är väl bäst att städa upp först. Ja. Nej då, jag bara står här.